Velkommen til iLLtonkt. Så var vi etter. Nutjan battle der kvöld. Yes, mittlen Marius DC og Disthoughts. Og Disthoughts. Det var spennende det snær. Det var spennende, ja. Hetta siste battlen. Hetta siste battlen i hesa sesongen, ja. Hesta nummer ja. Nei, hetta ver sjukt. Hetta vi har haft vi har haft några sjuka runder band och vi har haft nutcher battler in i isna och gamla rotnerar som isna var uppas ur game och ja. Hetta är sjukt. Hetta är sjukt. Hetta gör det efter. Det är inte snack om. Ja, 100%. Men av det samma så har vi två här i dag så kommer jag hjälpa oss att stämma. Och av mina vänstra här har vi faktiskt en av de helt första som var i iLLtonkt. Pionerer. En pionerer. Säger pionerer. En pionerer. En pionerer. Allan Henriksen, alla Ragnar kallar han Allan. Men jo. Amen. Så att det inte ska göra. Ja, det kör jag. Och av mina högre så har vi B the Barber. Yes sir. Ja. Du borde titta centralt ner. Hösten. Fint. Hade du huggit sen rätter och följt vi? Yes. Ja? Ja. Det följde alltid vi. Det syns jag att du battlar. Det är några år. När var det? Nu känner så. Ja, allt. Jag är ungert där. Ta med då vi kapkandidaten nästan. Vi följer blå och helt nervös. Ja, för Det var annars, ja. Nu vill jag hamna. Men en annan för det bara vid att det är bara de svimma. Det vet jag oförska stackars mot Ultra Butts. Så han var mot Silver Johnson. ja, det vann han nästan. Du vann battlen. Halv Tar det bara allt kör. Tar det så Facebook, ja. Det var bara Facebook och så Tappa en silverfisk. Ja. Tappa jag silverfisk. Netto. Ja. Det där. Nu tackar jag Nujan. Ska du fortälja vad vi blir gänga ut från? Det som vi kan ut efter till levering, upptrackan, kreativitet och rum och lyssnar och endamálið. Ska vi bara lägga vägen? Aldrig köra. Ja. Som sagt, heter Marius DC mot Disthoughts. Bayer 2 har varit för. Marius DC var mot Quarion. Alfred. Ja. Och Disthoughts var mot Solo. Och så tar det runt där och förra och i krovia cornern. Yes. Nu. Vi prövar. Välkommen till iLLtonkt! Vi kan man säga att det är en högre sida. Man kan den tjeckas till føroyskt rappar med hami över där. Här är vi Usebek. Han är FMA. Han är andra sidan kring Färjorna. Gör en fucking story on till Marius DC! Och om vi är vinstra så har vi faktiskt en otrolig kamp i underkamp i hiphop i Färjorna. Och han är väldigt för och ja, han är väldigt där. Kommer vi ge en fucking home till Disthoughts! Två väljer. Jag väljer. Marius börjar dit. All right. En av de andra bröderna som sysslar. Kom! Jakob Ranne nämnde mot sexliv. Att det är absolut ungen tester. Torsbra Surdi hade bollen han en stora männen i väster. Arne Berg var det nog att Jag vill nästan se på. Vad det kostar. Han gjorde sin söjan, ja. Här är bollar han svär att till den sista battlen som var mot Jagorana och Clemensen. Här Jagorana säger ett eller annat vi No fucks. Mars så för sex livet jag Mars DC given no fucks. Så han rebuttlar här på. Ja. Och detta var skönt jag samma kvällte. Så han fann upp på det stället. Ja, stämmer. Att det är freestyle, att det är improv. Ja, det är cool. Jag börjar vi. Arne Berg var det nog kreativa mala nejlian tanka. En fyller rum och någon miners vid makna. Flera sportskviv valde färger sig kläna här.
Jag sen fler stär också vad det är där som är ger. En sida stort och grät så ditt fät akar kvar där. En måtte pynta med till en battle när du gör för. Fight. Hade fight. Kallar vi dem börjarna. Han lägger här stund. Han lägger hardt och så lägger intro till att det är punchline men Rika mega väl då han levererar det rätt väl. Ja, börjar gott, men då väl in your face spännande. Markera sig. Ja. Rymlig go. Ja. Och är du klatt ninja? Ja, det dubbelt. Han är också ja, det är alltså Marius börjar beina som en battle-rappare. ja. Det är inte snack om. Han viskar som om han väljas när han så känner flyer för. Ja, det är så känt för. Slett inte. Han nämnde Magna. Tror att vi vet att inte alltid ja, Magni och Heiner öliga väl. Ja, och Magni och Eisne uppträcker vi också för det Jack Ishovel Panta. Ja, Panta. Ta choka han faktiskt för det mesta. Då ser han fick runt när jag så ut. Han var mot på så. Jo. Och det så kör han efter men ja det får inte han det så Han han har nice. postchattlaren. Ja, netto posta. Men det får inte han nämna han. Det där. Ja, det är nice. Och det är solo wise nämnt va. Jag skulle mot Heina men så fick jag hans sidekick Panta eller så. Ja, ja, netto. Jag såg det där. Ja, netto. Så allt gånger efter att Ja. Det är det. Nej, han lägger här stod. Men då är vi. Det täcker så väl som resurs. Men jag med som ni helt där gott. Kanske fler vill du extra där med illcenturat men att det kommer att jag ska emot det här som känns som en very beinleis helt för spot. Jag förstrapp på min blåa. Detta shit är vifa. Och det har sett mig mot jag till viltar i en tappar. Jag kallar sig these nuts. Eves och syndruk vad det battler värst. Jag alltså en gång download om för att sväka värst. Och inte se om det för näkan till er räka så stärkt som sagt täda sig om med till er center och inte bike för famnen du är. Alltså rymde beina vi arbetet. Att det gott alla vi jöknen. Och förklaringen är nämma skilja allt det. Så går så är i förhåll till för fram du är reagar, jag vet inte säga, reagar du plätt eller då heter. Ja. Att crowd ska ju också för det. Netto. Fänga där bara en åtarika. Och det ligger rättliga super battletungt alltså som man säger. Och rummen kommer bara flowande ja. Flow är sjukt. Han är on point för början nu. Ja. Han är nog så här en vokal alltså jag kväll på. Jag minns det står här. Ja, är helt faktiskt att ta röpte jag nog snägt men tar vi till här så hade gått. Han fick direkt till det. Ja. Ja, det är ja, kvällen faktiskt var det syndrom i heilet. Det var det faktiskt. Det rakte för harst. Ja, han röpte så där. Tack nej ska vara mikrofon eller vad det kostar. Det vet jag inte, men av kvällen det var inte lugga. Ja, det som jag aldrig redan säger det är helt av välja höjran tydligt av kvällen än då man hickar. Ja, netto. Jag var faktiskt sen skuffa av kvällen. Jag vet inte om mikrofon eller vad, men det är så att ta okej, ja. Det är gott. Det är så anpassat för du sänder här på det. Och onkel hörde super och så bryt efter. Men rätt skrivliga han vet akkurat vad han ska allt och vad han ska lägga trust och allt det där. 100%. Att det är överraskande att det är nu vet vi att det är att Marius står rappa. Men det är överraskande att han gör det så gott därför. Ja. Men jag vet inte vad det är. Jag läser på det för det. Jag vann Sverige till om man är en tappare. Ja. Men efter 2 månader research kan det stäffästa till att alla godlöser shit. Är det mest pretentiösa säkerna lost i en näkran till sig. Fanen eine. Är all det helt är organiserat. Vad är det? Alltså är det när Han är godlösinger. Han har godlöse.mf. Ja. Ja, det hans den för det alltså. Så han är ateist alltså godlös i förra och han helt att det är en pretentiös påstår jag lost det nägande. Jag inte tänker. Ja, det är alltså the average this alltså det är okej, men det är inte några som Nej, men hade den förra är alltid. Ja, han sålde sig till samma vi han och såna vi. Shit, minns inte linda. Men han är känd för det. Han är väl godlös på MF. Ja. Nej,
ja, einhvør. Att det inte att han för sofa banka. Nej, alltså. Och det är faktiskt inte alla färdigt. Ikke en, faktisk ikke en. Nej, men Jag har inte kan det gott lösa. Jag har bara hört om det, jag har inte kan det. Jeg sitter sammen, jeg har ikke kan det. Man kunde vara lager nu då vid om några mer som Marius säger. Ut från rummen här så kommer vi bara gänga ut från han är det snart skjutet sån. Ja, han är det. Fanen eine. Jag hade helt ju organiserat religion i fight men ta alena kan inte bara vara din personlighet. Att spela intellektuella artister för det var en äkta fiasko. En trollvaxen Mary allt en kommersiell jettet faso. Alltså han har rätt till linjen för allt för lite reaktion från grabben. Heini är så fländer efter nu faktiskt. Det kan vara Att ta för hötten i chatten. ja, det kan vara att vet jag har det eller så det men hade en golden. Ja, det går. Han har så rädd. Heini reagerar bara nej. Ja. Han vet han är för något rätt. Ja. Alltså det är så rädd. Ja, Disthoughts. Ja, men inte det är inte samma som du ständer av stenen här på inte 400 folk och jobbar för alla möjligheter. Några linjer färre i brödet. Men det gör det så vi så bankbesvinner. han hej kanske kunna stäcka och boja efter reaktionen. Ja. Eller så, men han är nog så bra. Han förvojar. Han vet att det som vet att det fängat eller så. Det passar. Nej, rappar det är faktiskt nog stolt att söka hur han uppsöker. Det är akkurat det bästa på hur battle rap är. Ja, det är ja. Alltså att det fighta vi Marius som helt. Det är så såna konserter då vet. Jag minns i början då vi såg att också man aktion händer gick han spelar sig inte för när vinner rollerna. Det gör vi allt som vi började. Det var stadväg att vi man torcha för det. Här som Marvin kom då ett som småtronker. Och beina vägen då ett innan battle rap scenen beina vägen. Nej, då ett. Det var ju fight. Skudrat. Och han levererar ett word. Han nice. Fett hött jag där men det tydliga allt och läggt upp i den här äckna reim. Han är skål. Det är gott. Spelar artister för det var en äkta fiasko. En trollvaxen Mary allt en kommersiell jettet faso. Det är så tur man hör på att det lost to move a tomkart ett att det är fett hött jag där men det tydliga allt och läggt upp i den här äckna reim. Och du ser bara pretentiös som trick. Det räcker isen och rap. Men real hiphop retorik så här känns mer mest som meningslöst tvatt. Verligt hiphop är snart så något som hör du gott nog så sköldan. Men du passar inte kommer från här. Hör du fucking hörs till själva. Jag glömmer. Ja. Alltså, för jag vet inte hur länge sedan, men en 15 år sedan. Har det Disthoughts YouTube. Ja, han hever sannsynligt. Gå och lucka. Ja. Jag ska inte jag lustar faktiskt eftersom där jag var ensam att läsa. Så respekt för det. Ja. Men det är det som tog att ta introducera han och se Disthoughts och sådana. Så se en auktioner kongur i undergrunden. Så han hever just sanger lunch och han hever kanske just sanger och Swangah jag vet. Ja, det är det. I don't know. Se för det. Nej, men han är ju jag vet man är given något officiellt ut. Nej. Men det var YouTube så. Det är det YouTube. Det så fuck leder till Disthoughts. Så han är det. Men att det barrier när han kör back fram Marius. Hade clean och han har gott tempo. Så det var han från starta till nu så kör han bara. Han vet akkurat vad han gör. Ja, så är det autopilot nu. Ja, fullständigt. Effortless. Ja, jag framförsta största paddlen i förrjun. Utanland till en fotbollsboll. Tror du 5 lö, det sen stå 11 barn och det socka ut. Du vann gott några solo, och även med att solo klarar i med små ting, men att battlan är som en renna kapp i Stephen Hawking. Du räcker grunden tjögnom först. Här lyder man kan dissa bro, men du är den första som i alla års till nu är en autism-flow. Är aldrig stor självversiler åren som kommer till mån. Bara som vi... Nej, men jag minns det. Jag börjar nu. Det är gott. Ja, det går. Är aldrig stor självversiler åren som kommer till mån. Du säger, Waller som skrök. Vad fuck påsar du om? Att det här är genialt. Ja, det går. Så att det är jag synder nu han börjar rappa ena för Disthoughts. Att jag synder min trubblar vi honom som helt.
Det vi. Flow och så no? Flow och lyssna till att han åkte så viskas som om man bara röna finna rim alla tynar. Och så det var så öliga oattraktivt som lustar det. Som man gör det. Jag tror han håller då är rapp. Han kommer det vanliga alltså Han kör blir tåsmål detta som hade mer skriftmål som Disthoughts är unik och sin stil, men Marius stod väl ha det framme här. Han mimikar han ser han går linje, hade gått. Ja, hade akkurat det som han då ett och han hade sagt att han håller. Det säger han mot han sålde det håller. Ja. Och så att linjen är går så är maten du rappar där så havflock och ha tujar att det faktiskt är som du pratar. Ta rappe, gör det som jailer fjolten och läckva präster. Ta rappar, gör det faktiskt mest som burgerpräster. Om det halde etter fair, är det holgonörer. Min motståndare är en oseriöser fucking amatör. Och är lika nekvan swag som en bokavör. Då svantar du första få och in och råk från crowden. Ta du lydsteinen pyr, det dämpa sig ner, börjar boka saunen. Att det gråt, jag börjar boka saunen och Och han bygger vojar, han brukar det först och så bygger han vojar. Ja, det är genialt. och så lugga vi gör någon sort tekniskt. Han för crowden och aroma vi börjar boka saunen. Alltså det är inte einhvør. Nej. Kan det, alltså. Det passar. Och inte bara. Och han byggde linjen upp ut tvärmon. Han har tvär punchlines så jag säger linjen eller så snä. Det gott. Hade det som jag nog fight. Att det är att det tar man inte också förnäck om rym så är ju också så att allt det tinste som kunde vara imponerande till tojer är det inte sett i fokus till att handlingen innanför linjerna är så öle go. Nu snackar han om så som person där. Han kunde sagt någonting men är också spår på sån inte han säger det. Ja. Vad ska man Du kan inte göra det. Really effortless för att komma fram till punchline. Ja, faktiskt. Lätt upp. Mega gott. Jag har stått bli happar i skolan. Ha! Gott mer! En sån stopp där som tur uppe på att bli spott där. Vi har som fracken under gånger i. Vet som du att det blir blott där. Eller om du följer första skolan så där röjer brottsmer. Det divas kan skoja med ett rakstyra ner för tjent. Men det är fucking här till heina. 200%. Det är alltid jag. Bara lugga nämna det här vi hade. Fänga det där. Vi hade. Jag hade heina 200%. Ja, är dock vi har 200%. Eller Flövan alltså 200 har en sång som heter Heini Hatter. Okej, då Kan ju från att det tar man vi. Ja. Så det som jag fänger gus. Ja, därför går ju hött chamar. Ja, snacks ju hött chamar, men därför. Nej, vi kan ju för att det tar. Det är alltid jag. Vill du chatta som näkar autörer i iLLtonkt. Eller plätter av lost och stillvanna føroyskt hiphop. Jag satt så på att en mikrofon är mute. Jag alltid blir en otålig dude. Du är en artister. Gå stand stage och bara du glömna god. Fuck vad Sten och Ragnar säger. Ända battlen är Leo. I win. Heinebar. Du som ärsta bottnen någon. Du fucking suckar. Amen. Det var så the fucking old. Han också strong för upp i grön och vad han är. Ja, det är coolt. Det är crazy. Och kör att vi ser tismen och allt det där bara två där. Ja, det är aggressivt, det är akkurat, kan man säga. Hej, du rätt att säga. Nej, jag är inte, men Det var några trappa. det var så jag det. Så reaktionen Ja, går när han säger det. Ja, det är in your face. Ja, det var fint. Men det syndrom disaster eller så där. Ja, men det här jag hade det här tar fullständiga vibe out to URL eller ett eller annat. Ja. Ja. Bevägelser och hur ska energi och allt sånt där. URL till Ultimate Rap League. Det är den amerikanska versionen av iLLtonkt. Omvänt, iLLtonkt är den första versionen av det. Och här är det underhållande stor i Amerika. Och imska personliga där ute. Nu är det som alla snackar om, Disaster. Han är så från Grind Time. Det är en underliga. Men det är inte samma. Man kör så lägger på personlighet och aggressioner och så är ja. Alla har kvar sin egna stil. Netto. Ja, netto. Och Marius gör det mega gott här bara. Hvis jag skulle sagt också kritiskt så är då väl så att han never tror på like vi kvart är det ska spilla
Disthoughts ut vi, ja. Ja. Det han kör nog snäcka på kladdanstøyden og hvordan det ser ut. Då är det synte det som med punchline som kommer. Hvis det var nok om mannen så det här var 2 minuter att rappa så är han brukt för alla ställen, ja. Så det är synte näkva det samma men öliga kreativt just och alltså hvis det näga här som är en doer så är det rappa. Det är inte snacka om. Så leveringen är 120% där. Och han får så minuspoäng till han nämnde Sten och Ragnar. Absolut. Nej. Så är sen behind. Nej. Det är bara respekt till mig. Nej, hade bara nice vi får FI konsultant till viben härifrån som är faktiskt gärna vill söka i bättre. Ja, hade fått. Alltså performance. Flow, text, performance, energy. Öliga gå skriva. Ja. Öliga skriva. Sajin. We're at Disthoughts. Disthoughts. Ja. There we go. Björn och backen av med Marius DC! Vad bäst det är rappen sig. Fuck you man. Eina, nej. Disthoughts, låt den kvar. Så är det iLLtonkt. Reddit bars, verliga. Ja, okej, jag har ju en bortan och gåan hatt, men vi glad till mer. Tog jag det ska nog ta en av den dagen här. Du vet det tvingar affär. Hade plus han tagit av det dom. Det är impro och freestyle han svarar att till att vi gör för sån där men Det är nog simpelt, va? Eller ja, det syns inte night two words. Nej. Jag hade tunga för och han säger nej det tunga. Ja, i skilda väl. Men tycker jag akkurat Marius props för att mot jag granna. Marius säger neklang tror jag hooks som alla rhyme som han svarar att mot granna. Men alla var bara så prick, han prickar 60 i skilda väl. Okej, ja, rätt Men att göra det on the spot på normala när. Det är risky. Men det är okej. Till att man sitter upp på. Är aldrig hade funnits slä. Hade är freestyle och att det gör absolut inte några minuspoäng. Det säger inte. Han freestyle hade bant ur hötten. så vi har 2 freestyles. Först från Marius och så här på sån little goat. Jag var bara skos nej åt det där. Till att jag alltid fight han Gerda. Jag visste att det var leverera sig gott. Jag klarar inte att man rappar. Ordla röjna sägas. Här ser ordna rymma. Rävligt just här är det mer till så viskar så öliga onaturligt med neon. Och det första effekt är snart kvällt någon till att han ser att syntas samma bara. Han ser inte alltså han rymmer nog nu år ganska men han ser bara det tunjare för ett småin tunjare för kan han se något annat alltså hvis han Sverige åter fann på kurs då som sin markerade som ser det i princip någon ser han bara du säger att han munjare för nej det tunjare för Ja, precis. Vad är som månen att se du säger de mun nej det tunj Jag har hört någon. Ja, det är simpelt men han ska Jag kan säga att när kvar. Är 100% vi på det här att han gör det och tycker hatten och allt sånt där. Men ju det enda vi inte borde vi också anna än att säga nej, det är faktiskt tunjare. Men han vill gå med shit där och kräva han ska ha Nej. Och tog säger att det är plus. Absolut. Ja. Det är plus men till tog jag alltid att vi att om man väljer att freestyla efter så är det action enten är det du kan få ett monsterreaktion vet du eller är det syns okej. Men jag har väkten och är men är aldrig att det skyd gott att lugga väl här 400 folk har hatt och här dun han här och där på skyd gott och men Marius DC fick helst så reaktion på att det här vi bästa fängsel så Jakob. Så nej, absolut är vi på det. Det är absolut. Jag är fit och fight att du är fit for a fight. Napoleon Dynamite. Men kommer inte här vi har såna hövsna smör och brottla smul. Här är inte fjantan sig klamtras vi river höver alltså inte tror jag. Kan fuck fyra vi det helst du där blir blivit givet till att standa i för föröska konchen av ruin. Ja. Hade han cool. Alltså men de var väl att han kommer vi neckful.
Jag visar synder att okej, jag tror det här och det, ja. Ja, så Fatt, props för det. Ja, det är en stiller och det är aldrig stuttligt hur han säger Napoleon Dynamite. Ja, det är en stuttlig Napoleon Dynamite och Napoleon. Kan det ut att fänga ju alltså är det att han rappar så säger han rap. Helt sig spela Luigi Napoleon Dynamite. Right, han är goofy och men ja okej. Men så tror han rappar, han säger bara rap istället för nappa. Ja, Napoleon Dynamite. Ja, det hade decent. Jag där med så. Ja, det är okej. Ja, det är fest. Ja, det går referenser. Han tror det väl sätta rymden samman ska se. Absolut. Ja, man vill säga. Ta då han skuggar väl. Och men det som är manglar. Jag följer han bitcher akrom. Han bitcher upp och så börjar man alltså och så ändrar han bara. Man börjar med ett punchline efter alla antiklimax så det är svackligt gott alla upp och så ändrar man på. Ja. Det minns det var en troublation senaste battle. Jag minns inte hur det var vi snär då, men jag senast så battle var det nekva att jag skulle se. Ja, jag man är sen eller gå då. Ja. Men okej, ska lyckan gå mitten bar och till utan vet och det. Hej bar. Men jag kan inte löjda via någon fest och vet. Låt mig vara. Hur det klarar du Malium med någon ärliga meter. Det är akkurat som du är toppscorare i klassen någon och säljer om det. Ettla, toppscorare tar tepe. Seriöst haft av handa platta Steve Tyler / Kim Larsen Chaften. Och med en kvart så då skulle vilja sagt det. Och inte någon loa signa sinne ting. Töknen. Fucking i getta självom tromper. Jag visste inte att det bara till att få och en vanilje Steve Urkel. Jag har så här dömes hade nog så kreativt funnit på. Ja. Och rymmässiga, alltså strukturen av rymden är ordentligt flott. Men heller alltså bara till leveringen som och det är Sean Smagbjörk. Det garanterar för att alltså är damen väl den nördasliga ute och hade stolen så någon är damen väl och är det referenserna vi Steve Urkel och Napoleon Dynamite hade super det har stått lite. Alltså Steven Tyler. Är du bara Jo, men kvar rymden här på en tökt nu och Steve Urkel. Ja, det rymmer ju själv. Nej, det är det just for reach. Jo. Det rymmer ju själv. Det är också man tar man beina men det som är det löjet det är att är yngst att Disthoughts är yngst han inte körde så näck vi klapprymon. Till flow är alltid nu färdig är rymma vi hetta här. Och så färdig är att hetta skall då heter ölja näck vet vi. Och näck fillers in ju. Vi ser han skrivliga hade han en skickliga goer en annan affär. Han dor skickliga väl vid åren först kom halvnån. Men att det blir rappa borde hade det fighta för jag bara rap flow i det. Flow. Ja. Akkurat som det. Det är väl coolt. Det är det enaste som är alltid manglar. Allt vi kompressa in i mitt i sättningen. Ja. För jag ser och slut i ändan. Han lägger ganska det ska vara Atlantis. Men alluga väl. Men ja, det är gott alluga väl, men som säger Jan, man börjar akkurat punchline Jeremy och så ändrar alluga och knör. Ja. Det ska komma här eller så. Timing alltid. Men kan man vid rättningsna för aktion med förhåll till Marius. Det de var nog så väl. Alltså hur han tacklar han som person. Ja, absolut. Alltså det är nog skol. Är vi på att det är en helt överstöjlig än annar häver. Han är inte så här referenserna går han har humor. Han har god rum. Alltså han är han är cool. Han kör den nördastilen faktiskt. Ja. Han är det odd one out säger början men alltså absolut. Vi kan få langa bed flow från så där men han får aldrig bröd och det alltså. Men det är alltid bara man ska ha den ska alltså. Nej, men det är alltid bara man ska ha en super fokus och lägga små lustigt Marius så fast du fyllt vi alltså det mer lustigt att vinna lätt du får lust att fänga attention. Så lustigt till Disthoughts så ska du fram med. Det är sen mer invecklat. Ja, så ska man inveckla och såna och tog färda fram med sig upp på alltså i rumhötten jag faktiskt. Han är MF Doom t-shirt och han är already Rocketman style och en Chino XL check. Det kör bara då. Rest in peace. Anda frukt. Men om du kan standa på ett här och på standa att du vann en skoj. Som om ökler och försjönböjk till att förstanda att det mantlar. Oj. Så då du ta och ha ett bättre spela sjönböjk. En shot hanta vanta mamma då.
Här kom linjen punchline och i ändan. Hade ända skriven. Jag tror han snart. Jag hade det cool att hade öliga flott action. Jag vet inte vad han röner. Och till ungen evigt. Jag säger nästan battla äsne. Han dår mega väl att rymma årene. Men är väl det sagt, hvis jag skulle giva Disthoughts här då, så kan se. Det är inte alltså andra frukt. Jag vet inte kan säga stanta oj att han då manglar öl. Till nöjst inte att det är så stor grund till att allt ska rymma alla somnetynar till att du klarar att sälja till poäng. Nu vet jag gott poäng är att mamma till Marius till Sean och han säger att han spelar bättre Sean än Schult mamma så. Ja, ett under mål Sean ja. Och en han tar mamma till spela Sean eller något. Ja. Som är en cool och uppsättande order fight. Han tar uppsättande var gå. Men det är bara att det är så öliga skriva att det är så onaturligt att Marius så rappar du har ju det där vanliga texter kan säga. Du har snackat vanlig mal. Och är inte att Disthoughts säger synte mer av det. Han kan gott ha sin stil, det är einhvör där, men att synte mer av bara naturligt kan säga då. Ja. Det är vi att som rymden då häst inte över där. Det är så på det. Det skiljer alla kan säga och ästen månen av levering under performance nä. Men jag hade vi pausa där för tulja. Jag hade det slätt träckta lite så långt ut. Jag det kan gå för att det är min bestämt att det här ändrar på TV. Så hopp är att det var längt. Jag menar för att ligga lusta. Jag ser ju upp men att han brukar nog slänga för ett punkt mer. Andra frukt. Men om du kan stanta på ett här och på att stanta att du vann en skoj. Som om ökler och försjönböjk till att förstanda att det mantlar. Oj. Så då du tog ha ett bättre spela sjönböjk. En tjockhanta vanta mamma du. Och honom det zone Dante svin. Må beginna att geva mig lönar vinning innan backa kontorna. Hvis jag ska standa här och iLLtonkt och passa han. Men jag tycker inte att föra finna vattna ansar. Ja, men han vill ha annars skriva, ja. Jo, han får faktiskt vara från mamman och till pappan och tejp borde faktiskt från saxar vattna ansing. Och tog hålla den där samman. Okej. Och tog jag hade att det är den tungaste och bästa referensen linjen som han häver faktiskt. Men hålla det samman så. Men han rymmer kontorna vid ansarna. Må beginna att geva mig lönar vinning innan backa kontorna. Hvis jag ska standa här och iLLtonkt och passa han. Men jag tycker inte att föra finna vattna ansar. Ser det gott nog. Det är också sjönne kom där visst att det rymmer inte men han det affektar till att också vägna jag som om det är rymmer. Det är cool. Och att det hade faktiskt fett funnit på allt där. Det är cool. Ja, det är gott. Är vi var där. Men det skulle helt och sagt det borde ta den från sagt så föräldrar rätt ut att väldigt sagt på så rym är det som är det redolige på appetit. Var sekund du lever definierar och så next to evil kompenserar. Det är att du rockar att babba fucking sockar att rappa. Du rockar. Är det? Evil kompenserar Marius DC för pappa så. Jo. Jag vet inte. Haben socker. År innan du mer. År innan du frågar bara. Men nej. Här lägger han. Jag bara. Och fightar nu under pappan så. Nej, det är ju bara han stretchar det faktiskt för barnlekt. Det var gott att det inte rymmer ut i ett. Men att det tema som man för nu vi föräldrarna ligger här och så battna ansing och så kommer han att är faktiskt väldigt på appetit. Så han bitcher lunch på att. Han sitter om det faktiskt något som han doer. Jag brukar då att han stretchar. Ja, det är sånt där unorthodox men det är något speciellt. Det är något så är man ju bara props där också. Ja, nej, jag är på samtidigt att han är ett mål det så. 100%. Han är ett mål men det kanske längt från början till. Ja, då fick han skriva som är till stigar alive eller så. Han häver det via för luncha. För jag vet en linje och onkel du kommer nästan en liten punchline mitt i. Ja, mitt i. Och viktnar ut efter till det ända.
Så vill man sen så sån vad fuck Så shit. att änden är ganska inte lika stark. Alltså till dömes att det är papet innan för bars och så. Det är en sån linje som är brukt öden old school rap sångkon då är papet innan för rap. Men stadigväck jag vet att vi där sagt i iLLtonkt så att det ganska hade kreativt i hans för. Men han nu kör han öden och öjs ner tema. Men en annan för yngstan gör det där han inte fokuserar så nek på att allt simpelt än allt ska rymma. Ja, det är läckra synd. Alla synder, det okej, fint hade är imponerande, det doran. Men allt av det är inte imponerande. Nej, men det virkar mer som man kommer i gear nu. Alltså ja, det gör det. Ja. Nu är han sitter här. Man fänger sig inte mer stilen. Men hvis vi går lyssna väck från det. Alltså han performar nog så gott. Nej, han kör det här. Är det jetta? Jag måste till en måste första performance när jag någon. Är det här? Jag just steppa upp alla gal. 100%. Absolut. 100%. Kanske är det där man hej nog så eller det är inte man skuffar på några mat. Jag alltid faktiskt han gör det mer gott. Och jag ser han battlar Disthoughts och ser han battlar första för det första från mer var att det är helt otroligt att då väl vid det första mål. 100%. Men nu också är ganska nu först mot Marius DC. Jag hoppas synter underting för nämnde jag under isen. Men jag vet inte han skriver den. Men fighten till var mega fight. Det är det. Det är att du rockar och babba fucking sockar att rappa. Du rocksar som anfall, Mr. Kristoffersen. Bitch stoppa fossen. Du bär att du är drip-drop visst nog hever views och clickbots av fucking TikTok. Lever du inte ordentliga slick nog till verande hip-hopen än att hinna droppa upp här och nu och stanna till en litmus via dispotta iLLtonkta bossen. Hattar var den bästa presentationen av Tujan Röndjager och Arren. Ja, hade cool spots på TikTok. Hever to värn och fanen. Hattar var åt av nämnt alla städer. Ja. Då att han pressar inte så rymd in där. Hattar var faktiskt mega imponerande. Du rocksar som anfall, Mr. Kristoffersen. Bitch stoppa fossen. Du bär att du är drip-drop visst nog hever views och clickbots av fucking TikTok. Lever du inte ordentliga slick nog till verande hip-hopen än att hinna droppa upp här och nu och stanna till en litmus via dispotta iLLtonkta bossen. Då du rappar kan du alla efter brattar utan rytm som Christopher Walken. Men efter inte du men en pall som du tackar så du tillkallar misshatta ormen. Sten och räknar åt din atler. Här blir det synd för nörda till mig och till bättre är holkonörder och inte fotler så vet jag vad jag menar. Jag var där ja. Det doom och armen och doom. Skönat? Är helt att jag huxar på när han snackar om doom som vi t-shirts med MF doom men han tar som doom och armen. Så att det var synd så där och jag huxar jag måste alltså låta några för ett men han ser på det är live då. Armen är ju så doom tills ner i sanden då. Men för att han kallar för armen. Ja. Det kan ju för handarmen och äter in eller? Det som är jag syns så där då. Det som jag fatt inte ordentligt akkurat kvart. Alltså Christopher Walken. Ja. Men efter inte du men en pall som du tackar så du tillkallar misshatta ormen. Men ska han trackar av paddeln och tar du gånger i dun sant någon så kommer armen. Armen är så vibrationen och är det där jag ska se den filmen men så säger han att han är att han missat han är missat armen och ädrar han var så där. Okej. Då blir det för nörda så lakan där bara. Okej, jag tänker det cool. Super. Sten och räknar åt din atlerbattle kallar mo skaffa större båtar än hattar kvartlig här. Du Disthoughts i Jawsen! Är han en batter nu? Han kallar den bat. Det Disthoughts i Jawsen. Ja. Okej. Jo, men Det kommer. okej. Men det är ju ständigt referenser där. Han säger han är en bater. Det är synd. På det här en större bat. Fucking magician snär då eller inte. Baden och i hatten och så. Men båtar till Disthoughts i Jawsen. Jag vet inte Jaws är filmen. Det Vilka båtarna är det? Jo, men alltså Jo.
Sten och räknar åt din atlerbatterkattar må skaffa större båtar än hattar kvartlig här. Du Disthoughts i klåsen! Nå, men... Låt mig göra där nu bra att ända dessa svaltorna vid. Du är en diva att vara svänker. För helvete äta en banan och bli fri. Eller ger åkkurst vid ut åpenlösa anorexi. Hur fight hata var? Ja, Nämnt så simpelt, det var reaktioner på ena ja. Simpelt och stortligt. Ja, till att skilja. Och go room, double room, hade sjukt där. För helvete äta en banan. För helvete äta en banan och bli fri. Eller ger åkkurst vid ut åpenlösa anorexi. Och droppa din bisexualitet. Ikke tror jeg nækker gale vi at dama bæger kien tar en velur mærker. Men du fordoppler dine chanser hvis korsnus du fremman undan ikke hever nærk. Men ska man... Ja, så är det. Ja, det är gott. Ja, det är gott. Okej, ja, så nu börjar jag. Nu är han dejlig, alltså nämra Det är något skilja. simpelt och alltså inte för simpelt alltså. Han är comfort där, han är comfort. Ja. Southern comfort där, men. Men jag har förnämnelse på att vi pausar för att tulja för jasna mannen där. Nej, vi kommer kvar efter. Men här såna här linjer. Här stäcker han och tar motor applås nu från crowden. Fullständigt. Det är bestämt live så man har inte lägga det annars hvis man inte reaktioner för så blir det bara så monton. Ja, det är Och det bara korda bara på att börja. Ja, och så Absolut. Att det hade stortligt, hade kreativt, hade är då att Ja, nice. Men okej, nu är det rätt för hvis rätt ska vara rätt så ta att vara skrävor så kan vinstra vara kvinna och högra vara män. Ja, det var gott. Ja, det är klasse. Ja, det är klasse. Ja, det där som man vill pausa för tulja. Han är inte liv bara, nej, han känns så. Alltså han brukte det sista helten där, eller det sista av hans versarbete. Var akkurat det som borde vara. Ja, det går. 100%. Alltså han kom ordentligt, jag nästan utla spel allt att börja. Det han kom ordentligt att så stä här han rent skrivliga är ordentligt goer till att handlingen innanför linjerna är ordentligt go. Rymmen är dubbelt rym med att nu det och också ner det mittelnäsna, men det är till att lusta efter och skilja då. Utan att det blir liksom fullständigt onaturligt och en textstil, en talmåte. Det är ju ofta så det som att han bara skriver i åren för att det ska rymma. Ja, det var sån för pressa i början. Det var ska sen Första passion out det var inte för allt. Alltså han är ringra skilja, han är kvar. Jag hade ringra skilja. Jag hade han snylter och jag hade han stortligare och han är alltså Hundra? Nej, det här hans låt men han lägger alltså första passion av hans runt här på lägger han så förbannat stor dent och rym. Att kontexten blir så inte vilster ut i hela allt, ja. Att han lägger mer dent och rym. Endamálið. En kött. Ja, han just har waterfall då. Ja, sen så. Och stan ner där sen center. Och stan ner ordet flott. Men är stan ner där sen center och nejust. Här det är så imponerande alltså rymde. Så är man kockna helt bra snacka där center och ända största. Att stäna här på en färd är inte fängda. Det reagerar kanske till rappa kött, men det vidare kanske inte vad du säger. Men härifrån alltid är att Disthoughts är han är perfekt härifrån faktiskt. Disthoughts i klåsen! Ja. Är det bra. Nå, men låt mig göra där nu bra att ända dessa svaltorna vid. Du vet en diva att vara svänker. För helvete äta en banan och bli fri. Eller ger åkkurst vid en åpenlösa anorexi. att det så där. Ja, det är gott. Och droppa din bisexualitet. Inte tror jag näka gale vi att dama bäger kien tar en velur märker. Men du fördopplar dina chanser korsnus du fremman undan ikke hever nærk. Ja, det är det. Det är alltid klart. Men okej, då är vi alla plussen. Hvis rätt ska vara rätt så ta att vara krävor så kan vi inte störa kvinna och högre vara män. Han så rätt. Ja, han bygger upp vid bisexuella och unga chanser att fördoppla där och så är väl händelserna med kona då hade väl skruvat samman. Det hade gått. Ja, 100%. Det är gott detta. Jag vill åka fram och ge. Ha? Kan vi
Vi skulle lägga till stämma. A few moments later. Vi går börja på hela tiden kanske. Bjärstor. Ska det bra? Be the barber. Alltså här bara har öle go think. Bara har gå referenser. Men hade två öle image stilar. Och bara levererar gott alla kvällte. Alltså det är den sista battlen av kvälten. Folk är skoj där hart. Disthoughts kan vara för nördasliga som nekvna skilja. Är nördasliga och det här tekniska. Jag det är inte min stilar, det som Disthoughts gör, men jag må recognize att han gör också cool. Och jag håller att det är också cool. Alltså men som performancen till Marius att han färger nya där är, ordla battle rap mode där, bäge kroppsbrödja, leveringen, allt. Så färger jag göra Marius mina stämmer. Jag har faktiskt eisen som har tagit. Till att visst. Han är nog smärtlig snär till att Marius gör det ordentligt gott. Jag hade inte haft det. Jag har gått någon förväntat sig mer från Marius eisen. Till att jag vet han då förbanna väl att rappa. Flow och rappa och performa. Där jag ser han spalt konserter då. Där vi bokade han visste att det här var hans största. Och där han skrivliga eisen. Men han får ju så djupt att lugga. Inte ordentliga. Självt om han var mega kreativ. Men att han var öga reisen till släckta. Men jag hade kanske han kunde för jag synte Gypri i miste. Det här vi det som jag hade ta folk på 2 minuter att skriva runt det. Jag har inte bruk för näka och vi är i hässen. Jag har just haft det då att det har ju plats till det. Bara köra efter till någon motståndare. Tack alla vägläggarna är brådan fullständigt ner. Marius är en sjukt god rappare och av det samma gör han mega gott och rent skrivliga då han helt på banan. Heine Disthoughts en affär det är inte för att kritisera han eller säga några är vanligt du att vi någon. Det är bara det är synta samma i sínum som vi säger senast han battlar. I halvt det av öliga det är vi att han rappar så lyser han så öliga klart att hese åren för att rymma nu vi hese åren här. Det är så öliga onaturligt. Det är så öliga att du vet det största man ska göra som rappare är att du ska sälja det produkt. Du måste sälja att det ska vara trovärdigt. Till honom viskar det öliga nästan om att han läser han på papiren. Och det ska köra sig ser och nu rymmer eviga alla tynar. Eisen tar det onejot. Självt om det är flott att höra en man då så väl vid det första målen så blir det mer onejot faktiskt nog så ofta innanför fight koncepter. Men inline ska nog till allt ska rymma. Alltså han rör få allt att rymma upp. Så är det syns okej. Det är inte så värdigt. Du ser det inte något som du har gjort annars. Det är mega goda planer innanför rumpen så där. Så här på det hoppar jag synder av. Men innanför är alltid han är skickliga gåvor innan det han gör. Jag hoppas han skiftar förnäck. Jag hoppas han minkar syndrom allt det där. Ta och nejo rymden. Och jag är inte nog med att säga Marius eisen och jag så runt det. Jag vill gärna lägga till för till det här. Ett visste så jag stort referenserna som Disthoughts känner vi. Och jag hade faktiskt att Disthoughts heje där bättre referenserna av kvälten ett min smartje. Han brukte bäge sig mamman och pappan och det Napoleon Dynamite och den kvart Steve Urkel så är det så där. Jag hade cool. Han är bättre referenser men Marius levererar bättre. Han får mer en karaktär han då att jag kan gå för en till ganska. Och Marius rymmer clean och back fram. Han upptrackar bättre. Ja. Det gör. Ja. Först vi hörde Disthoughts, då var jag fick så god fuck. Han var en sån alltså uncut gem helvete. Helt var ordla goer flow det är ordla analyze och allt det. Och han var goer att ta kvällsjäsna. Men är helt att han manglar jag också bakåt. Ta sista punch och nog snäckvo. Som du säger
andra helt av battlen var akrom. Ja. Ganska mera crowd pleasande eller så. Så fillen. Ja. Och folk reagerar ju han tog mot och så började det löjas en sån battle som är eller så. Men ja, han är out one out och är det så där flow som man över och ta brightest alla då in mitten och så rakt annar så det kött och speklet. Men ta manglar ju som du säger. Endamálið faktiskt vi är battla. Är helt inte han rakt Marius så harskt. Och Marius DC han var bra go alltså. Jag väl tecken nog snägt sort om allmänna vedan berkor präst och ting som folk känner och levererade rättliga väl och aggressioner John han vet akkurat vad han ska trusta och när han ska fara upp på grunna John så kan se han kan det vet alltså vi är Marius DC för att man stämmer schalt om han gör det sjukt gott och alltså akkurat måste stå vi sån flow is art men det manglar det sista från patche och så där. Nu är Italia band men Gitja center ut eisne ta i Disthoughts rappar. Kanske tunna så att det faktiskt har lust efter och lägga finna det och kritisera tingene som rappar om såna där. Men i 2 minuter så läbet center är ta man ska lust efter ödla röven och punchline inte räcker. Lukka väl som rymden gör, ja. Början tja Disthoughts är center. Jag vet inte. Det ringte att fänga sig och en annan stil att han hoppar åter och fram och så kommer det center för nördas lite och det kommer till Dune och Jaws vi att Marius DC ska vara en större bater och såna där. Rymden är fight men det blir lagt för stora denter av rymden till att punchline till vattnas under ut att det räcker inte ordentligt. Men underhållande till att alltså är fänsta alltså är fokus är att han så rappar till att är det och att det är central sporten och det är bra. Det är fucking stort att kalla han kvinna Steve Urkel så där. Det är fucking genialt att det 100% men det fänger central ofta han säger jag vet inte han säger tökt nu och Steve Urkel. Jo, jag vet. Remy band för center sex saker band jag mer. Och så är till Marius. Här alltid att Marius han kommer för det första så kommer in i en fucking klattning och säger han säger för och gånger nog snack in och han säger religion som man säger det och Atlanta säger hur första hit ju i eina god. Ja, hon var strong. Hon var fucking bam. Så ni har tänkt vad det och det ligger bara mer naturligt det som är halt munnen på einhvør tja Marius till att det ligger mer naturligt alla vindjöken. Ja. Det kommer några stävelser och rum och dubbelt rum alla vindjöken utan att du pjör så huxa hata rum. Nej, det ligger bara. Ja. Det som det är naturligt och det som differentierar typer till är flow. Och det ger så förbannat stora några mån här på att måste stämma för till Marius DC 100%. Det är enig. Jag vill lägga sig att det är först och främst vi skulle döma erband. Det då är alltid bite var pillhamrande imponerande, alltså ordentliga. Absolut. Men de är allvarliga väl kost Disthoughts ger. Jag vill inte han ska skifta sin stil på några mata. Jag blir ensam minimera i att han ena passet Maira och gör det Maira vid enda passet. 100% enig. Ja. Så det är inte man ska släta några är blir ensam att det var minne och Maira och Inte bra att stå. Nej. No way. Alltså det är man nästan vid den näst bästa battlen kvällen. Hvis ikke det er best til at jeg får 100% av seg Grand Time eller URL Ja, jeg snitt. føler seg av en battle her band. Det er så teknisk bæg fra Disthoughts og bæg fra Marius DC. Alla vinner jøkken. Og jeg alltid og deilige referanser fra Baumparsten. Det är inte humoren som Disthoughts känner vi. Det är inte rena god ting, rena stuttlig ting. Absolut. Men karakteren som Marius förröjar, det är totalt battle rap character. Ja, så det är alltså.
Det vill säga faktiskt fick Marius alla fyra stämmare. Jag vet inte hur snägg man ska gänga upp för att det vill ske det 4-0 eller vad du kan säga. Det var en öliga jaune battle. 100%. Disthoughts gör det sjuka väl och vi kommer så inte han efter. Tid kommer så inte han efter. Vånande, nu har vi den timmar. Detta var det för hesfer, hesa säsongerna och iLLtonkt. Vånande blir det inte allt för långt till vi kommer efter och vill gärna säga tusen tack för alla stolen som vi har finnit, alltid yrkjarir, lustarir och alla fanskaper som är ute. Det är genialt och inte minst till alla battlarna som har fanskaperen. Ja, men det är och till alla battlarna som var ju på. 100%. Det är hatt när för tyckon till att det är inte vill näga och sånt tyckon. Ja. Och inte minst Olle. Tusen tack för allt. Ja? Oj. Får inte ett last för. Skål dit. Skål. Jag får inte ja. Men det var till och mig. Nej. Men det var också så att jag vet det. Jag syns inte. Och jag ska korta.